Jag tycker det är trevligt att se gröt som just någonting som man gärna bjuder på, gärna äter tillsammans och att det faktiskt finns precis över hela världen som någonting som skapar gemenskap. Nu är jag på Vellinge Gästis med krögare Ralf Pedersen och vi har lagat ris à la Malta. Vad tycker du att ris à la Malta betyder för det svenska julbordet? Det är avslutningen, det söta avslutningen på jul, alltså julbordet. Det här sockersöta som man behöver efter allt det här salta och syrade och allt det finns på julbordet. Så tycker jag det är en bra avslutning som lägger sig som bomull på magen. Och här serverar ni den med hallonsaftsås? Ja, det gör vi. Vi har en jordgubbsaft och sen så har vi hallon i det här också. I Danmark så kör de ju mycket med körsbärs. Ja. Vad tycker du om det? Ja, det är gott också för att jag har en fot i Danmark och en här i Sverige. Min farmor var från Köpenhamn, så hon gjorde körsbärssås, men hon slog körsbärsvin också i. Ja, så det var lite styrka i det. Mm. Om man har bråttom och köper den färdiga gröten förpackat i plast, vad får man för kvalitet då? Alltså, det är ju inget, så det är ju helt okej att köpa det. Men, den är ju, man kan ju inte göra vid den, va? Alltså, för den är ju oftast en konsistens som den är, så man kan ju inte kalma upp den. Man kan ju vispa upp grädden och tillsätta socker och vaniljsocker och sånt också, men jag föredrar att koka själv. Alltså. Äter du ris à la Malta själv på julafton? Men jag gärna, då kommer tomten snart. Gräddigt med tydlig bärkaraktär på såsen. Det som har sin givna plats på väldigt många svenska julbord.